like some reason. Oh my god, lag, what the fuck, 8 FPS, nice. Shit. There's so much fucking shit going on here. Oh well. Jag har ska få saker att göra till fire. Det var inte lagt. Nu är det MAB38. Outputs, play one round of outputs. That was a fast four. Örebro måste ha sett mitt liv, Olle. Det springer fem personer framför mig. Alla dör. Aj! Det är eld där, Kalle. Där dog jag. Jag dödade 8 personer där, i ett litet hörn. Nice. Ja, vi tog en av deras bilar. Fan vad coolt. Alltså det är så skönt med det här vapnet är att det ser mig automatiskt. Det är bara en medic. Behöver du en medic eller så? Ja. Det visar vart det är någonstans. Och där borta. Jag har inga skott kvar heller. Ja, där jag är så finns det... Ammo deployment. Där jag dog typ. Ja, de har tagit B. Det är därför de kommer härifrån. Okay. Jag träffar jag för fan han 2 gånger. Ja, whatever. Nice. Spara på dig då. Ja, det behöver du inte göra. Ja, ah, jag dog ändå så länge. Nej, det var inte mig! Starta med 6 kills. See you.